det är nog totalitärt av det jag tror att flertalet brukar språk är riktigt. Och det är det som har sinnssykt kallat vad du vill. Det är att vara berusad språk och tro på att du själv säger och att andra säger. Man ska vara också skeptisk till det man själv säger. Lura på om man egentligen vet vad man säger. Och vara lite lumsk, lite som ulveslu när man snackar och tänker. Man ska inte vara för trygg på det samfunnet man bor i. Och därför ska man vara lite kräsen. Både med vad man ser och med vem man ser det till och vad man hör på och vad man tror på. Så jag lärde som gutt av att läsa aviser för 40 år sedan, 50 år sedan. Det var under andra världskriget hvor aviserna var så fulla av lögn att det var lätt att uppdaga lögn. Senare hade de blivit flinkare till att lägga mer mindre ord på. Men det är inte blivit sannare längre.